Visste ni att siffrorna som står framför oss kan påverka de ekonomiska beslut som vi tar, oavsett om de här siffrorna är helt orelaterade till det beslut vi tar? Idag ska vi prata börspsykologi och bland annat grotta oss ner i varför det är så att våra steg vi tar under en dag kan påverka vad vi faktiskt är villiga att buda på en lägenhet i slutet av dagen. Välkomna till EFN Marknad. Och med oss i studion så har vi Mikael Dahlén, professor vid Handelshögskolan i Stockholm och författare. Välkommen hit. Tack så hjärtligt. Vi ska ju prata om din nyutkomna bok, bland annat Sifferdjur. Men har du själv någon siffra så där som du gillar, om vi nu ska grotta oss ner i ämnet siffror? Ja, vi kan grotta ner oss bara i siffrorna. Jag gillar hela programmet. Ja. Jag älskar ju siffror. Men en favorit är siffran 8. Hur kommer det sig? Det kommer sig av att jag för flera år sedan funderade kring och grävde i vår förmåga att vara empatiska och skifta perspektiv. Och fann att trots att den här datorn är helt fantastisk och mäktar med vad som helst, så tar den lite tid att starta upp. Och det tar ungefär 8 sekunder för perspektivskiftaren och empatigeneratorn här uppe att verkligen komma upp i full fart. Så jag försöker påminna mig själv och alla andra också att räkna till 8 innan du reagerar på vad andra människor säger, gör, innan du säger ditt hjärtas mening. Vi ska ju prata om den här boken Sifferdjur, och du ska få förklara vad sifferdjur också betyder. Och så ska vi grotta oss ner i hur vi faktiskt påverkas när vi tar ekonomiska beslut och kika lite på den forskningen som både ni själva har gjort men också den som ni har grävt in er i. Men också prata om hur vi faktiskt kan motverka eller påverka den här makten som siffrorna har över oss. Men till att börja med, kan du berätta vad menas med att vi människor är sifferdjur? Det menas högst bokstavligt att vi har särskilda siffernevroner. Det här är alldeles nytt, upptäckt bara för häromåret. Att vi redan i förskoleåldern börjar programmera den delen av hjärnan som styr våra basala instinkter. Om vi ska närma oss eller fly från någonting. Om vi ska omfamna eller skjuta ifrån oss det här som är viktigt för överlevnad. Det behöver vi redan i förskoleåldern programmera ihop med siffror så att vi förknippar belöningar och faror på en sån primitiv nivå med siffror. Det är vi ensamma om. Det finns studier på allt ifrån katter till hundar till apor, papegojor och allt vad det är som visar att de har liksom vi en förmåga att se skillnad på stort och litet, många få. Bättre med fler nötter än färre, bättre att akta sig för någon stol som kommer emot mig än någon liten. Men redan i förskoleåldern så behöver vi koda om det till siffror så att en stor siffra ger liksom samma effekt. Och ni pratar ju om i den här boken att det kan ju både vara positivt och negativt med de här siffrorna. Hur kommer det sig att ni skrev den från början? Men just av den anledningen, jag älskar ju siffror, använder ju siffror precis hela tiden och tyckte det var jättehärligt i början när mitt liv mer och mer försiffrades. För det har ju gått fort. Alltså, om vi ser ett lite större perspektiv så räcker det att gå tillbaka till år 2010 för att konstatera att sen 2010 så har vi börjat varje dag generera fler siffror än vi gjorde sammanlagt fram till 2010. Vi har ju våra räknapparater i händerna hela tiden. Telefonerna med appar och räknare och allt för det. Vi är inte ens vakna på morgonen för vi har skapat siffror kring vår sömn. Hur länge sover vi, vad var kvaliteten kring det och så vidare. Och det är ju fantastiska hjälpmedel som ska hjälpa mig att sova bättre och allt vad det är. Men eftersom vi reagerar så instinktivt på dem så har vi nog inte riktigt blivit varse hur vi reagerar och vilken utsträckning vi gör, så mycket mer än de flesta förstått. Jag förstod det först för några år sedan och tänkte det här måste jag gå till botten med. Och när jag hade gjort det kände jag, nu måste jag berätta för resten av världen. Vet ni vad? Och nu sitter vi här. Härligt. Och du pratar om det här med att vi vaknar upp på morgonen och ser siffror det första vi gör. Är det bra att mäta allt vi gör?
tanken är god. Den är viktig att komma ihåg. Det som är pengar, säger ekonomiprofessorn, att tanken med pengar är god och de kan göra massa bra för oss, men det är lätt att de förvirrar och förvillar oss lite om vi inte tänker till hur vi använder pengarna. Och så är det med siffror också. Du kanske börjar att räkna siffror kring din sömn för att få bättre koll på och kunna styra din sömn bättre. Det börjar ju det. Vi har ju uppfunnit siffrorna för att de ska hjälpa oss. Men ganska snabbt visar det sig så glömmer vi bort varför vi började använda siffrorna och tänker att de är facit som styr oss. Och så kan du vakna upp på morgonen och känna ja, jag sov ganska bra. Och så kollar du in räknaren och säger nej, jag sov inte alls bra. Och så blir jag jättestressad och får prestationsångest på kvällen när jag ska lägga mig igen. Hoppas jag sover bättre nu och ligger sömnlös. Om vi ska prata lite om de ekonomiska beslut som faktiskt påverkas av siffror. Mm. Var det någonting som slog dig? Du är ändå professor i ekonomi. Du har intresserat dig för siffror väldigt länge. Mm. Vad slog dig när du skrev den här boken? Ja, men flera saker. En som du tog upp i inledningen. Hur orelaterade siffror kan påverka hur vi fattar beslut. Just för att vi har siffernevroner som reagerar helt automatiskt utan att vi är medvetna om det. Så om vi ser en siffra, till exempel i vår stegräknare som vi alla har i handen nu, så kan den siffran påverka vad vi är beredda att buda på en lägenhet eller ett hus, eller vad vi uppskattar i en rimlig hyra på en lägenhet. Kan du inte berätta lite om den studien? Det där var någonting som jag började fundera kring när jag märkte att siffror planterar sig i huvudet och förändrar vår syn på tillvaron, så att till exempel ett helt annat exempel är om människor ska gissa hur många poäng en basketspelare kommer att göra under en match, så kommer de gissa en högre poäng ifall basketspelaren har ett högre tröjnummer. Basketspelaren med nummer 57 förväntar folk kommer göra fler poäng än basketspelaren med nummer 27. Som inte alls har någon som helst koppling annat än att siffran planteras i där. När jag bara tänker på det så börjar jag också fundera kring om det finns det då sammanhang där vi ser siffror som vi sen kanske kommer påverkas i helt andra beslut av. Och stegräknare har ju blivit väldigt poppis. Det pratas om att jag ska gå mina 10 000 steg och så vidare. På bara något år är det en siffra vi har på näthinnan varje dag egentligen, som inte hade bara något år tidigare. Och då tänkte jag, men det här ska jag testa. Så jag bad några tusen människor att kolla sin stegsiffra. Hur många steg har det gått idag? Och om man mot förmodan inte hade en siffra, det var några få, i stort sett alla hade ju en siffra, hade koll på den. Ja, gör en egen uppskattning då. Och sen efter det, ja, hur mycket skulle du vara beredd att betala för en bostadsrätt i den här delen av stan till den här storleken? Och så kunde jag jämföra, beroende på hur många steg de tagit. Jag kunde jämföra mellan större och mindre städer och konstant hålla för det och så vidare. Och det var en bestående effekt alldeles oavsett allt annat. Så hängde siffran i stegräknaren ihop. Och det låter ju nästan helt otroligt. Mm. Men det här är någonting som ni kallar för ankring. Att vissa siffror förankras i huvudet när vi ska ta beslut kring andra siffror. Mm. Hur kan det här påverka oss som sparar på börsen? Ja, men bland annat så ser vi siffror hela tiden i ekonomiska rapporter. För att ta något som ligger ganska nära i tiden så har vi de första larmrapporterna när coronan drog igång om sjunkande BNP och så vidare. Det blev ju väldigt tydligt vilken omedelbar, enorm effekt det fick på finansiella marknader innan det ju egentligen fanns någon substans eller något riktigt då att gå på där. Det är ett sånt exempel. Ett annat exempel är faktiskt, finns det några siffror med i namnet på ett företag, det har vi också kollat närmare på, så kommer vi att påverkas i vår värdering där. En högre siffra på namnet på företaget eller den nya modellen på bilen och så vidare förväntar vi oss kommer gå bättre jämfört med lägre. Överhuvudtaget förankring hur nivån ligger rent generellt, om den är på väg
upp lite grann eller ner reagerar vi mycket starkare och mera instinktivt på än vi egentligen har fog för. Hela grejen med att börsen har stora svängningar. Mm. Där fick ju Robert Schiller Nobelpris, som inte får heta Nobelpris, men jag säger Nobelpris ändå, för jag tycker det är värt ett Nobelpris i ekonomi om mani och panik. Mm. Att det hela tiden skiftar så att minsta lilla förändring som får ett plus eller minus framför sig förankrar sig, och så tänker vi, oh, nu kommer det gå jättemycket upp eller jättemycket ner. Så de här snabba skiftningar, ett annat sånt exempel. Ja, det var ju lite skakigt här på börsen bara för några veckor sedan. Mm. Och då var det många som jag såg på Twitter skrev att nu, hur är det så att man inte kan hålla sig lugn på, fast man vet att det skakar hela tiden. Mm. Varför är det så att vi reagerar så starkt på när det börjar skaka? Och det är det som är läskigt, men lite befriande också. Att faktiskt inse att nu vet vi. Det är nog ingen hade kunnat gissa att vi faktiskt har siffernevroner i hjärnan som inte kan värja oss mot och som får oss att utan förstå det reagera som vore det liv och död. Panik, nu måste vi. Eller mani, nu kan vi. Och så vidare. Att det är alltså samma del av hjärnan som styr våra rörelser, vår motorik, för att vi omedelbart utan att tänka ska kunna reagera. Det påverkar våra handrörelser, vår benägenhet att röra oss åt höger eller vänster, framåt eller bakåt. Det var också någonting jag var så nyfiken på. Så jag testade, ingen hade tänkt tanken. Om det nu påverkar våra rörelser, skulle det då kunna finnas ett samband med, nu är jag tillbaka i tröjnummer igen på en basketspelare. Kan det vara så att vissa tröjnummer ger abnormal returns i avseendet fler poäng under en match? Ja, det stämde. Lägre tröjnummer har systematiskt högre poänggenomsnitt i basket. Finns det något samband i hockey? Ja, det var det tvärtom. Högre tröjnummer har systematiskt högre payoffer, returns. Så vad kan det bero på? Min tanke var så här att lägre nummer riktar vår uppmärksamhet och får oss snabbare att röra oss åt vänster. Så funkar motorikdelen i hjärnan. Högre nummer åt höger. För att de är i slutet av den här 10-gradiga skalan lite, eller? Ja, som vi liksom på något sätt har vant oss att se för vårt inre öga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så om jag nu har ett tröjnummer som är lägre så kommer jag rikta motståndarens uppmärksamhet mera åt vänster, som är motståndarens svaga sida för de flesta. Vänstern så. Vilket är toppen i basket. I hockey är det tvärtom, riktar åt höger, som är den svaga sidan jämfört med att man ofta håller så då. Och det stämde. Så det, du menar också att man påverkas själv beroende på vilket tröjnummer man har? Nej, utan då är det motståndaren som påverkas, för du ser inte ditt eget tröjnummer. Mm, men det ökar sannolikheten att jag kommer förbi motståndaren, för att jag kommer automatiskt ha lite lättare att röra mig förbi den svaga sidan på motståndaren. Så. Wow. Så det är också ett tips om du nu ska, om du ska gambla, om du ska spela i hur, vad kommer bli poängsnitt och så vidare på olika spelare. Mm. Det här är ju någonting som vi alla påverkas av då. Vad ska man tänka på om man själv ska investera i ett bolag eller om man läser olika siffror och tänker så här, men jag såg i det här programmet, vi påverkas av de siffrorna som vi läser innan vi tar beslut. Vad kan man göra just kring det här med att olika siffror som vi ser innan påverkar de beslut som vi tar senare? Ja, men en del är ju att inse att jag är omgiven av siffrodjur, så du kan vara ganska säker på hur de andra kommer reagera på siffror uppåt, siffror neråt, större och mindre siffror i olika sammanhang. Så kommer de reagera, så kan du beat them to it. Det är det första. Det är en väldigt tydlig och väldigt, väldigt säker ledtråd som vi har massor av bevis på nu. Och det andra är att tänka till själv då, hur mycket påverkas jag av det här? Är jag på väg att reagera lite för snabbt nu? Det du var inne på, vi vet ju att det är i regel små svängningar som kommer gå tillbaka som vi lätt gör för stora nummer av. Om du inte har tiden och möjlighet att reagera i det väldigt korta och sen tillbaka, så kan det vara värt att
ha lite is i magen in, så att nu var det sifferdjuret som reagerade som vore det här liv och död. Men det är det faktiskt inte. Nej, så den här långsiktigheten som man pratar om på börsen, den kan hjälpa en i det här fallet också? Precis så. Och ska du buda på lägenheter, så undvik att kolla stegräknaren. Och har du konkurrenter om den lägenheten, erbjud dem en Uber eller en taxi dit så att de inte får för höga siffror i sin stegräknare och är beredda att buda för mycket i konkurrens med dig. Ja, det är mycket att tänka på när man ska buda på en lägenhet. Eller, ja. Någonting annat som jag tyckte var superintressant att ni pratade om i boken är just den här skillnaden i till exempel valutor när vi handlar. Att absoluta tal kan påverka oss. Att vi tycker någonting som vi köper i amerikanska dollar är billigare än vad den är i svenska kronan, just för att det absoluta talet av samma mängd pengar är mindre i amerikanska dollarn. Är det här någonting som också kan påverka oss när vi handlar på börsen? Ja, men det är en jätteviktig del, valöreffekterna. Vi kan liksom inte värja oss från, även om vi rationellt kan räkna om siffror i nya enheter och så vidare, så kan vi ändå inte värja oss från instinkten som säger större siffra, ja, nu måste jag hålla koll. Mindre siffra, ja, men det känns ganska tryggt och säkert. Alla känner vi igen det från när vi varit på semester, hur vi splurgar mera om vi till exempel är i USA. Där en dollar har ju mycket lägre valör än kronor som är uppe på, vadå, 8,50 eller 1000 kronor om det går illa, typ så. Men samma sak när vi handlar i inhemska, uthemska valutor, olika enheter på värdepapperna, hur vi räknar på det i bulk och så vidare. Kan också definitivt ställa om det där. Och på samma sätt att det är mycket dyrare att åka till Island till exempel, eller för andra att komma hit till Sverige kanske. Ja, precis. Precis. Så när man då handlar på börsen, då kanske det är viktigt att tänka på att man, vilken valuta man handlar i, för att få en förståelse för hur mycket pengar lägger jag här. Är det något annat som är viktigt att tänka på? Och liksom, privatekonomen i mig säger alltid, räkna alltid om till valutan med den högsta valören, för då kommer du bli försiktigare med det du gör och inte slarva lika mycket. En ökning från $1 till $100 känns ju betydligt blygsammare än från vad du nu motsvarar då, 8,50 kronor till 850 kronor. Och det är det som också ofta gör, och det är väldigt tydligt. Det finns ju ganska läskiga exempel i finans- och bankvärlden på hur vi blir sifferblinda, hur det bara skenar iväg. Att har du väl kommit förbi 10, där vi har ganska klar koll på 1, 2, 3, 4, 5, 10 miljoner, 10 miljarder, så tycker vi sen att 11 miljarder är väl inte så jättestor skillnad. Men det är fortfarande en hel miljard skillnad, och det kan bli hur stora tapp och läskiga effekter som helst. Jag tycker ett väldigt intressant exempel som ni tar upp i boken är det här med att 1 miljon sekunder, det är 13 dagar. Och om man då skulle gissa vad 1 miljard sekunder är, så kanske man inte skulle gissa, vad är det, 31 år eller något sånt där. Nej, precis. Vilket är ju mycket, mycket mer än vad man kanske föreställer sig. Och det är just den här sifferblindheten. Betyder det att man också blir blind av att till exempel handla med bolag som har en väldigt hög aktiekurs, eller hög bolagsvärdering? Är det någonting där som är viktigt att tänka på? Ja, men så är det, just på grund av att det är så primitiva funktioner i hjärnan som kopplas med siffror. Det var liksom aldrig tänkt att vi skulle behöva förstå och reagera på storheter bortom 5, 10, något sånt. Är det här en grupp på 5 människor eller 10 människor jag ska alliera mig med? Det är inte så ofta man i vardagen springer på 1000 människor eller 5000 människor. Och samma med de här, de är så abstrakta att vi kan inte riktigt förstå dem. Och så reagerar vi på väldigt märkligt primitivt sätt som inte är gjort för att hantera de stora siffrorna. Så sifferblindheten är extremt tydlig så. Och hur kan man tänka bort den då? När man är på börsen till exempel, eller tar ekonomiska beslut i vardagen? Ja, men en del är, och det här är lite lurigt, det är liksom pros and cons. En del är att inte fastna för mycket i absolut värdena som blir så stora att vi inte kan relatera till dem, utan de relativa värdena. Relativa ökningar och minskningar i sig på de här storheterna, men också när vi ska göra bedömningar mellan olika sådana. Så det är en del.
då blir det lite lättare att igen förstå skillnaden som är ganska stor. Den andra är att tvärtom också inte reagera för mycket på höjningar och minskningar, för det kan vi också reagera väldigt starkt på. Vi tänker en minskning är livsfarlig och det är kört, ungefär som med BNP och så vidare, som direkt bara spred sig som ett avgrundsvrål som ju sedan inte blev så illa, som inte märkt så mycket av. Så det finns en fara i också att stirra sig för blind på de relativa effekterna, och då tänker jag på absolut nivåerna där. Jag gjorde en sån liten enkel räkneövning. Jag fick extremt många frågor och sådana desperata rop på hjälp precis i början av coronan. Världen kommer gå under, säger de. Vi kommer förlora en generation. BNP kommer att backa. Det har i stort sett aldrig hänt förut, förutom en gång tidigare i finanskrisen då. Så. Och då räkna på de här skräckscenarierna att BNP backar 5% var ju finanskrisen motsvarande. Ungefär. Säg att den backar dubbelt så mycket, 10%. Om vi räknar det i absoluta nivåer då, så skulle det liksom ändå motsvara en BNP-nivå som vi hade typ 2010. Mm. Och om då folk började tänka efter, vilket de gjorde, hur hade jag det 2010? Hur såg det ut? Okej, okay. Ja, men det går att leva med. Så blir det en fördelningspolitisk aspekt i det hela också, men absolut nivån är något annat att inte oroa sig lika mycket för. Så det finns också en viktig poäng att tänka kring. Och att 1 miljard är 1 miljard oavsett om det läggs på 10 miljarder eller på 1 miljard till. Mm. Någonting som ni pratar också om i boken, det är ju de här psykologiska gränserna som vi har med siffror. Att det är väldigt stor skillnad personligen för oss att vara 29 eller 30 eller 39 eller 40 och så vidare. Men också att det finns liksom magiska gränser som man kommer över. Jag tänker att det kan påverka också när man pratar om aktiekurser. Mm. Jag vet att Lars Wingefors här vid förra aktiesplitten av Embracer sa att han tycker att en aktie ska kosta ungefär som en pizza i Värmland, vilket är väl då runt 100 kronor där. Finns det en vinning i att göra en split så som Wingefors gör i det här fallet? Att liksom hålla siffran låg eller hålla den under en viss gräns på det sättet? Ja, eller gör han det av någon annan anledning kanske? Det har både en väldigt psykologisk, symbolisk effekt i att vi tycker att runda, avrundade, jämna siffror känns tryggare, bekvämare när det blir för specifika, när det inte slutar jämnt, inte är runt eller sånt där, så känner vi att det är svårare att förstå de siffrorna. Det är osäkert, det är oklart, vi blir lite nervösa. Mm. Så runda siffror har en sån trygg, symbolisk effekt i det där. Det är något vi kan kontrollera, sikta på, sätta mål kring. Vi sätter mål kring att nå 100 miljoner, att få ner det till 50, att bli en unicorn som är 1 miljard och så vidare. Så det är en sån viktig aspekt, definitivt. Och sen har vi den primitiva grejen också, att vi tittar mest på den första siffran och reagerar mycket starkare på den än de övriga. Så 999 känns väsentligt mindre än 1000, trots att skillnaden mellan 999 och 1000 ju inte är större än mellan 998 och 999 eller mellan 1000 och 1001. Så vi reagerar väldigt mycket starkare på det där. Det där är ju psykologisk prissättning, känner vi alla till också som människor. Och det där har vi också kollat närmare på. Prissättning av direkt jämförbara produkter. Tidningen The Economist är ganska kul som ett exempel. Men även flingor, alla möjliga produkter. De kostar olika saker i olika länder på grund av valöreffekten och på grund av att handlarna har lärt sig att alltid komma under den runda siffran för att den blir för stort högt upp. Mm. Och då man under den runda siffran oavsett var den befinner sig i vilken valör. Så trots att kostnadsmassan och efterfrågan kan vara lika så blir det ändå någonting som rundas ner med 50 öre i Sverige eller med 50 cent i USA till exempel, vilket är helt olika storheter och storlekar, olika brottpunkter, olika rabatter och så vidare, som är jättefascinerande. Mm.
Och då ska man köpa produkter i kanske i USA eller i Sverige baserat på hur många ören och cent. Ja, men där har vi bokstavliga arbitrage som kommer av de här valöraspekterna. Liksom valutor och arbitrage har vi känt till länge, men valöraspekterna är det också. Mm. I sådana produkter vi inte tänker på, de är väsentliga. Mm. Och vi såg på Twitter när Evolution Gamings aktie gick över den magiska nivån av 1000. Det alla blev jätteglada. Sen så 1500 kronor också. Så var det mycket, mycket extas kring det. Trots att det är, precis som du säger, bara några kronors skillnad kanske mellan de här olika gränserna. Mm. Vad tror du att det här beror på egentligen? Ja, men det är just det psykologiska i att det är runt, det är jämnt, det är snyggt. Då har vi lättare att känna trygghet i det som köpare, som företag som samlas kring det här. Det är tydligt, det är enkelt. Och sen den här effekten som får oss automatiskt att reagera på att nu händer någonting stort. Förändringen känns så mycket större bara vi kommer över den gränsen. Precis, som ger en omedelbar effekt i våra beteenden också. Och då kan man tänka sig att kursen kanske fortsatte uppåt lite efter det, för att man kom, det blev den här extasen av att man faktiskt kom till ett jämnt tal på något sätt. Mm. Eller? Ja, men då blir det också så att du tänker, men det här är ett företag, det här är en aktie att räkna med, för den är över den här gränsen, den här tröskeln. Mm. Återigen, som ju egentligen inte liksom i substans spelar någon större roll. Mm. Någon liten siffra, 3, 4, 5 i ordningen så. För att komma över lundringen ska inte spela så stor roll. Mm. Men det gör verkligen det. Det blir liksom en samlingspunkt. Det blir något som vi tror att vi förstår på ett helt annat sätt. Mm. Och du är ju också en träningsprofil kan man väl säga. Alltså, det vore väldigt intressant att prata om. Hur kan man träna bort den här makten som siffrorna har över oss? Jag vet att ni har några teorier i boken, men vill du berätta lite? Ja, men den första delen, och som är så viktig och därför är så kul att vi pratar om det, är bara att tänka till och inse hur mycket vi påverkas av siffror som vi inte förstått. Och just för att det gått så fort att helt försiffras, så att allt vi gör renderar siffror nu. Sover, går, till och med våra relationer, det vi äter genererar siffror i hur vi sätter betyg på det. Eller hur vi lägger upp det i något socialt medium och får facit där också som vi kunnat se. Folk som lägger upp en middag, en lunch och som sen får fler eller färre likes kommer att påverkas i sin uppfattning och upplevelse av den måltiden. Därför att siffran talar ju om att det var jättebra eller inte. Och blir mer eller mindre benägna att äta samma sak igen. Det är helt galet. Men det har vi testat också. Så den medvetenheten är det första. Det andra är att komma ihåg att alla siffror är påhittade. Det är vi som hittade på dem. För att paradoxalt nog, siffror är rena abstraktioner egentligen. Det går inte att hålla i en siffra, men det gör saker och ting konkreta för oss. Men kom ihåg, du hittade på siffrorna. Du valde att börja räkna de här siffrorna. Vad var målet med det? Ja, till exempel på träning, att du skulle gå mer, springa mera. Du skulle göra mer, det skulle motivera dig på något sätt. Men någonstans på vägen är det lätt att vi glömmer bort varför vi gjorde det här. Och siffran blir målet snarare än medlet. Mm. Och påminner vi oss om det, så blir det ofta lättare att ha lite distans till siffran, inse att det inte är facit på allt. Jag måste inte reagera som om mitt liv skulle hänga på det. Sen samtidigt finns det ju, du kan ju använda siffrorna rent opportunistiskt också. Sätter du en siffra så kommer folk ta det du gör på större allvar, för det känns konkret. Du kommer motivera dem, du kommer kunna förutsäga deras beteende, för de är sifferdjur och du vet när de kommer reagera mest med olika gränser och så vidare. Mm. Så det kan väl också vara bra om du använder det på eget ansvar och inte göra ont, gör gott med det. Just det. Det är väl perfekta avslutande ord. Tack så hemskt mycket, Mikael Dahlén, för att du kom hit idag. Tack själv, det var väldigt kul. Och det var allt vi hade för EFN Marknad idag. Kommentera gärna på YouTube och prenumerera på kanalen för att få mer uppdateringar om kommande avsnitt. På fredag är Ara tillbaka och han ska prata sol, vind och vatten med Patrik Lindqvist. Vi ses då!